Veckans sparpodd, det blir en bokpodd där jag och Ludvig Rosenstam Åhman, vi går igenom Poor Charlies Almanack. En biografi av och om Charlie Munger. Där vi försöker destillera insikter om mentala modeller, Lollapalooza-effekt och hur han och Buffett har byggt Berkshire Hathaway till det bolaget det är idag. Detta och mycket mer. Nu kör vi igång! Hjärtligt välkomna till Sparpodden. Och Jag säger extra välkomna tillbaka efter sommaren. Ni har ju hört den varje vecka, men jag har haft ett semester och haft förinspelade avsnitt. Men nu är vi tillbaka. Och välkommen tillbaka Ludvig. Tack så mycket. Du har ju varit här några gånger. Ja, men det är alltid kul. Och, jag, och jag tror att lyssnarna tycker att det är kul också, för de Hoppas vet det. att när du brukar dyka upp, då är det bokdags. Då är det bokdags. Och det är samma sak den här gången. Vi har ju en bjässe till bok. Nu eh, Om man lyssnar så ser man ju inte, men om man kollar på videon så ser man en enorm bok. här eh, och Det är Poor Charlie's Almanack. Eh, den är skriven av eh, Peter Kaufman, men den handlar ju om Charlie Munger. och Mycket är ju tal som han har gett genom åren, transkriberade. Så att man kan ju nästan säga att den är lite skriven av Charlie Munger. Och Precis. Charlie Munger, om vi ska börja där, vem är det? Han är ju då Warren Buffetts partner i Berkshire Hathaway. Har varit i ungefär 40-50 år, tror jag. Ja. Och eh, 97 år. Han har blivit eh, 97 år nu. Född 1924. Det är en imponerande ålder. för första januari Ja jag såg det. 1924. Om Wikipedia stämmer. Ja, om Wikipedia. Det var också det. Det är det första man ser, första januari. Man mm. blir lite skeptisk. Exakt. Är, är han verkligen? Men det är ju en eh, diger ålder, 97. Mm. Och, oh, det, och här, han är ju en av de större namnen i investerarvärlden. Warren Buffett är väl absolut största, mest välkända namnet. Uh, och tidigare så sa man ju ofta att han var den lite mer tillbakadragna, inte lika uh, utåtriktade sådär. Men jag vet inte om det stämmer, för det finns ganska mycket skrivet om honom också. Mm. Och han är ju ändå ganska givmild, håller en del tal. År och har sammanfattat mm. mycket av det i den här boken. Men de här talen är väl i sig över 25 år eller någonting, tror jag. Så, ja, de sträcker sig eh, tillbaka ett till 80-talet åtminstone. Ja, men och sen tror jag att Warren Buffett är mycket mer folk det också. Det är många som känner till honom. Han gör mycket mer media och sådär. Så Charlie Munger är nog fortfarande ganska så doldis utanför investerarkretsar. Så, så är det mm, nog ja. Jag. Precis. Då, kanske gemene man till att har hört talas om en Warren Buffett. Ja, men Charlie Munger har man nog inte. Ja, men om jag själv skulle beskriva de två, för de är lite av ett radarpar, mm. Så känns det ju som att Buffett är liksom the doer, han är investeraren, han exekverar, han är både vd och ordförande. Han är mycket av det som är Berkshires framgång. medan Charlie Munger är lite mer filosofen, lite mer tänkaren. Eh, resonerar mycket. Och mycket bollplank också. Mycket Väldigt alltså bra på att dra ner alltså så här döda idéer. Eller i alla ja. fall, alltså ja. så här hitta det som är potentiellt fel i en aktieaffär. Och så. Ja. Och den här boken handlar ju mycket om mentala modeller. Den, den, den är egentligen en, inte nödvändigtvis en bok skriven för investerare. Utan det är ju en samling av tal han har gett. Ofta är det ju på Harvard eller på andra typer av eh, lite mer finare sammanhang. Där han har då ja, men utkristalliserat lite olika tankar, idéer, teser som han har. Mycket kretsar kring mentala modeller. Mm. Vi kanske ska börja i den änden. Precis. Uh, och i Min beskrivning av en mental modell, jag tror till och med att de gav någon beskrivning, men det, men det är ju uh, “You must know the big ideas in the big disciplines”. Uh, och Det är liksom en representation av hur världen fungerar. Mm. Där är det någonstans sammanfattat de mentala modeller. Sen är det säkert många som har olika tolkningar av det. Jag skulle hålla med om det. Och jag, är ju, alltså jag sympatiserar ju väldigt mycket med det här mentala att Hela min egna bok bygger egentligen på det. Alltså att ta från olika områden och sen applicera det på aktiemarknaden. Så jag har försökt att ta från vanlig beteendevetenskap och produktivitet och beslutsfattande och fysiologi och så. Och sen hitta sätt att applicera det. Och det där är väldigt intressant. Och det, jag tror det passar Bara någon. för lyssnarna, din bok? Eh, mm, ja, 101 tankar om aktier. Ja. Och den, har du, om. Du, du har, precis, den är ju verkligen en sammanfattning av 101 tankar. Ja, precis. Och många av dem är ju vad man skulle kunna klassa som en mental modell. Ja, men mycket av det. Och sen så är mental modell ett kapitel i och för sig också. Men, okay, ja. Ja. Men, men just, och jag tror, och det är ju Charlie Munger också, jag tror det passar ju någon som, som jag själv, som jag tror du också är, lite mer generalist. Ja. Alltså just det här att man tycker om att läsa brett och försöka göra kopplingar mellan olika ämnen och så. Eh, vilket ju han, cho, eh, Charlie Munger säger också att han har haft sedan tidig ålder. Väldigt bra på det här med syntesis som det heter, just att ja. kunna göra kopplingar mellan olika områden. Ja, men för någonstans... För, för han menar ju på att ska du bli en duktig investerare så måste du veta mer än bara ekonomi. Och senare i många lägen så kritiserar han ju även liksom ekonomiska teorier och akademisk lära kring ekonomi. Det är inte första gången som han... Och, och det är inte första gången. Det. För de, de är absolut inte ett fan Nej. av marknads... MBT. och, MPT och, och, och liksom effektiva linjer och allt möjligt, vad det heter. Utan det, det de pratar om är egentligen mycket sunt förnuft och förstå de stora disciplinerna. Alltså fysik, biologi, kemi, psykologi. Både hard och lite mer soft science, men för, framförallt liksom förstå de här stora idéerna. Mm. Han säger ju ofta den här eh, liksom 101 kursen, förstå mm. den, exact. inte bli liksom en specialist inom det ämnet, utan ha de här breda idéerna. Mm. Och jag kan verkligen gilla det där, ja. att kunna plocka lite ifrån alla olika typer ja. av eh, och Det är det som är skillnaden på att vara generalist och ja. specialist också. För om du, eh, om du ska vara specialist inom ett område så kan du ju inte bara köra 101 i varje kurs, utan då måste du ju verkligen gå till, på djupet. Men om du däremot ska vara en generalist som plockar många idéer från olika områden, kan det ju räcka med att du tar de där stora idéerna. Eh, men en sak som jag tänkte på som, eh, ja, som är något som man återkommer till ganska många gånger i boken, är det här man with the hammer eh, syndrome. Just det. Och Det är ju det där talesättet, då, att för en man med en hammare ser alla problem ut som en spik. och Det han menar då är ju att om du bara använder, om du bara har en mental modell för hur världen fungerar, så kommer du försöka få alla problem att passa in i den modellen, istället för att hitta en lämplig modell för att mm. lösa just det problemet. Så jag tycker att det är ganska, det är egentligen motsatsen då till det han försöker göra. Ja, och Det citatet använder han ju frekvent, mm. både i boken men även i många andra tal. Ja. i Många av eh, det han och Buffett filmas på Berkshire-stämmorna, mm. när, när man får ställa frågor till dem. Eh, och Det är ju exakt vad det handlar om, att förstå så brett som möjligt. för Då, då ser du inte bara problemet, problemet som en spik och du vill bara hamra den där. Mm. Utan du har en verktygslåda ja. att jobba med. Och Han sa faktiskt det, eller han det skriver det i boken också, att eh, det är också viktigt om när man investerar i mat. med att världen är föränderlig. Sen så kan man ju diskutera det här med att de har hållit sig borta från teknik och så, men, men det han ger som exempel är det här, de som är riktiga Graham-anhängare, som var det i början då, och fortsatte använda sig av Greyhams metodik, även fast det blev svårare att köpa kanske då, en krona för 50 öre. Mm. så var mycket hans, hans sätt att se på det. Så försökte de istället att skifta lite av hans, hans parametrar för att få det att passa in till den nya miljön. Yes. Så de som var stenhårda på att följa Graham kanske... Ja, de gjorde sig inte själva en tjänst genom att vara då en man med en hammare. i Det fallet Nej. Det är ju ett intressant fenomen. Precis som du inledde med, De har ändå missat mycket av teknikaktier, digitala mm. affärsmodeller. Och, så där. och Där kan man ju diskutera och ha en åsikt kring att där har de kanske gått miste om en hel del avkastning. Det har gått bra för dem, men det hade kanske kunnat gått ännu bättre. Ja. Och Det är väl kanske även för dem att inse att... Man, kommer alltid, man kan inte hänga med i alla typer av trender och Nej. idéer. Det man ändå får ge dem är ju att de har konsekvent varit ganska duktiga över en lång tid. Och de har hållit sig inom sin circle of competence. har alltid hållit sig inom det ja. de förstår. Uh, och, och de gav sig inte att de förstod. Uh, någon som är född och uppvuxen med digitala affärsmodeller kanske kommer att förstå det där bättre. Men de gjorde inte det och därför höll de sig ifrån det. Och Det kanske gynnade dem med att försöka nå uh, även den här ytterligare avkastningspotentialen. Mm. För det har gått bra för den. Det hade kunnat gå bättre men det har gått väldigt bra. Och framförallt, det de har gjort är ju över en lång tid. Och yeah. Då har det compoundat till ett fantastiskt resultat. Mm. Jag hittade, Han blev ju vice ordförande för Berkshire Hathaway 1978. Mm. Så det är exakt 43 år sedan han blev vice ordförande. Så Buffett eh, gick ju in där lite tidigare. Jag tror att säkert han var investerad i det. För Han hittade, han kände Buffett redan sedan 59. Mm. Eh, men om man gick in er, Charlie blev vice ordförande, då stod priset eh, på en A-aktie kring 250 mm. dollar. Och Idag är den ju uppemot 430 000 yeah. dollar per en aktie. Så det är ungefär 1700 procent gånger ditt mm. eh, mm. yes. investerade kapital. Exactly. Så det är en fantastisk resa, får man ändå säga. Mm. Men jag så här, vi ska gå igenom några av de mentala modellerna, men först bara ska man säga någonting om boken. för Den är ju ändå, den är 500 sidor, den är ganska tjock. Ja. Den är inte helt lättläst. Nej. Och i, I många lägen... så, den, den är inte en av de mest populäraste böckerna, men den är ganska populär. det är Många som tycker ändå rekommenderar den. Ja. Men Så är det ju ofta med de här tunga böckerna som är väldigt svåra att ta sig igenom. Alla rekommenderar ja. dem, men det är ingen som läser dem. Det var lite det jag var ute efter kanske. att Man, äh, ja, men, här, man vet att Intelligent Investor, mm. den är bra att rekommendera. <laughs> så, äh, ja. Även om man kanske inte helt har läst den. Eller så har man läst den men kanske inte helt har greppat den. Och jag, jag, har läst den jag har läst den några gånger jag är inte säker på att jag har greppat den ändå. Äh, men den här... Framförallt, det, det är lite, lite jobbigt att läsa för att det är mycket bilder, mm. det är mycket snabba citat, det är mycket så här referat in i boken. Ja, och det, den är inte helt enkelediterad. Nej, och sen också att det blir en del upprepningar i och med att... Ja. Ja, det är invert, han, always invert, ja. det är citatet av ä, al, algebristen Jacobi, ja, exactly. Eller The Man with the Hammer ja. syndrome. Men också i och med att det bygger på 25, eller, nej, inte, 11 olika tal han har hållit under 20–25 år. Även om man kan förnya sig mycket, så vissa saker kommer ju vara saker som... ändå, Det är ju saker som är på något sätt en del av honom. Så att för varje gång då hittar på helt nya saker. Det hade ju gått emot hans egna tänk med talarmodeller modeller också. Om han helt hade bara slutat använda de principerna som... – Han hade. Ja, sig där ja, början. – ja. Precis. Så, och sen kanske att den är... Det är kanske är onödigt många ord i boken också. Ja. Just att man drar ut texten lite i onödan, istället för att bara komma direkt till the point. Ja, och det är, ju, det, är ju oft, det är ju tal som är transkriberade. Man hade kunnat summera saker, ja. förklara det annat sätt ja. på text. Men det är en fin coffee table-bok. Den mm. ser rätt bra ut. Den är stor och fin. och så där. Jag, jag har ofta den framme faktiskt. Och från tid till annat så kan jag slå upp och läsa någon ja. liten del. Och Det är det som är grejen. Det är en uppslagsbok på det sättet. Det tycker ja. jag att alla faktaböcker ska vara i och för sig. just Att du bara kan öppna upp ett kapitel och bara men den här är kanske lite mer och lite enklare designad för mm. det syftet. Ja. Och sen i vissa delar så finns det de här uh, Nothing to add eller uh, olika små inforutor om uh, Kända personer genom historien och så vidare som har påverkat hans sätt att tänka. Ja. Så att, den är ändå rätt trevlig. Eh, innehållet skulle jag ändå säga är väldigt, väldigt eh, intressant och väldigt ja. läsvärt om man liksom orkar och kan och vill ta sig igenom. Det. Någon gång ska man ta sig igenom den. Det kan jag ändå känna. Ja, det, tycker ja, det är jag. verkligen värt det. Och jag kände det nu efter att ha läst den igen nu då under sommaren. Här, att, alltså jag vet inte hur nog jag läste den sist om jag ska vara helt ärlig. Eh, jag, jag tyckte att jag, jag fick en del sådana här uppenbarelser som jag inte har tänkt på tidigare. Ja. Men så är det ju alltid när man läser om en bok också. I och med att man utvecklas som person så kommer man alltid få nya. Ja. Så, men, men, ja. men, men så det, det är en bra bok ändå. Eh, första upplagan var skriven 2005 och den jag har framför mig här är tredje upplagan. Den kom 2008. Så den har några år på nacken men mm. den är fortfarande, den är ändå rätt färsk. Eh, och boken handlar ju väldigt mycket om mentala modeller och jag tänker vi ska gå igenom några av dem bara för att ge lyssnarna lite Ja, men lite av kunskapen som han delar där i, det är absolut inte en, en total sammanfattning över mentala modeller. och Jag tror att vi säkert kommer upptäcka mer och fler och mer mentala modeller under vår livstid. för att Vi utvecklas som människor och vi, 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 de liksom vetenskapliga områdena utvecklas också. Och därmed får vi nya insikter. Men en som repeteras genom den här boken och i många investeringsböcker är ju Circle of Competence. Du sa den innan också. Mm. Den är ju otroligt viktig att ha med sig. Att hela tiden verka inom det området som du förstår. Han ger ju exemplet med Max Planck, fysiken, och hans taxichaufför. De åkte runt, taxichauffören lyssnade på Max Plancks tal och efter ett tag så sa han ah, men du jag kan det här utan till, Låt mig en kväll hålla det. Varpå han håller det och någon i publiken då ställer en fråga. Och sen då lite humoristiskt så säger chauffören då, som håller det här att oj, i den här Eh, avancerade staden, eh, München tror jag det var i Tyskland. Inte trodde jag att ni skulle ställa så basala frågor så jag låter min taxichaufför svara på det. Vilket är ju i faktum då Max Planck. Mm. Eh, och där, det summerar Circle of Competence. Alltså, du ska alltid kunna svara på nästa fråga. Det, det var hans definition av det. Och det var det jag plockade med mig och tyckte var fantastiskt bra. Att När någon frågar dig, om du känner dig riktigt bekväm på ett område, våga ha den åsikten. Men du måste också då vara beredd på att svara på hela tiden nästa fråga. Ja. Eh, och Kan du inte svara på det, då har du inte tillräckligt med Circle of Competence. Mm. Den är väldigt bra. Den, den är rätt enkel, tydlig mm. sammanfattning. Och det Buffett har ju sagt det tusen gånger. Det är hans framgång. Att han höll sig inom sin Circle of Competence. Ja. Den är väldigt snäv, men det han vet, det vet han väldigt väl. Och där har han exekverat innan. Mm. Han säger, det är ett citat också, men om du spelar spel andra har talang och du inte kommer du förlora. And that's as close to certain as any prediction that you can make. Så du måste hitta din egen talang och din egen uh, circle av kompetens. Och och, det där är väldigt viktigt, och, men jag gillar det du sa just det här om att... Uh, för det, det kan jag själv känna ibland om jag håller en presentation om uh, marknad eller makro eller tillgångsallokering. om uh, ja, Man är någonstans ute på lite djupt vatten och känner att ja, men hade jag fått en fråga på just den där delen, ja, men varför är det så? Alltså ibland så kan man ju själv känna att, nej, det, så ska du verkligen vara specialist inom ett område. Just det där, att kunna svara på varje fråga och generellt också, så är det ju såklart bra att du känner det själv, att om du ska ha någon typ av presentation, gå igenom det så pass mycket på djupet. att du, Sen får man ju bygga upp det över tid såklart, men att du hela tiden kan svara på nästa fråga. Ja. Sen tror jag ju också att att veta sin circle of competence, veta vart väggen går ja. och att inse att allting... Man ska kunna svara på nästa fråga, men alla frågor är inte relevanta frågor. Ja. Att man också kan säga att nej, det är en bra fråga, men jag vet vad jag vet. och mm. Det kommer inte påverka inom den här lilla snäva bubblan. exakt, Det här är något som han skriver om också, just det här vår, vår egna. Så här. Det är många som alltid försöker besvara en fråga som de inte har någon aning om. Bara för att på något sätt då ja, de, de känner själva att det här är en fråga jag borde kunna besvara. Så det ger man ett svar även om det inte är korrekt. Ja. Och det, det ska man inte göra. Nej, utan säga att jag vet inte. Precis. Det är det bästa svaret ofta, om man inte vet. Faktiskt. Exakt. Vet man så får man svara. <laughs> Men, uh, Circle of competence, förstår sin områden. Men sen handlar ju också mycket av livet om att vidga den. Mm. Han säger ju att han själv är en uh, frekvent läsare av böcker. Ja. Uh, han, till, han hyllar ju Buffett för den otroliga learning machine han är. Han har ju känt Buffett sedan 59 uh, Nu är de båda de är väldigt amerikanska och de gillar att hylla varandra, så där. Men, men det ligger mycket sanning i det. De är otroligt uh, frekventa lärare. Alltså, mm. De lär sig, de lär ut, men de lär sig också yeah. uh, och hela tiden vidgar den där circle of competence. Mm. Och han säger ju det någonstans, att, uh, just det här att om du är en learning machine så kommer du Alltså om du hela tiden genom livet försöker utveckla dig inom de områdena som du håller på med, så kommer du ju komma före andra som inte ja. gör det. Och det spelar ingen roll vad du håller på med. För det skriver man ju också om, att de flesta som, som slutar med skolan kommer aldrig försöka lära sig någonting igen. För de är så, det här är något som, jag tror han har diskuterat det, men jag vet att han som har skrivit den här boken Flow också pratar om just det där. Uh, uh, det är, jättekonstigt namn. Ja, Men med just det här att efter att man har gått igenom den här 12-åriga eller vad det nu är skolgången så har man, man har blivit så trött på det. För man har hela tiden blivit tillsagd mm. vad man ska lära sig och det är så många som är så trötta på det så man, man lyfter aldrig en bok igen i princip. Uh, vilket, ja. ja. Man ska lära sig. Ytterligare en uh, mental modell. Inversion, han pratar mycket om den där. Mm. Att hela tiden se saker både framlänges och baklänges. Att inte bara tänka, ja men om vi pratar om investeringssammanhang, då, vad kan gå bra? Utan också tänka vad kan gå dåligt. Han använder ju ofta analogin, eh, berätta för mig vart jag kommer att dö, så kommer jag aldrig gå dit. Mm. Den kan ju låta banal och konstig, och så där, men, men han vill ändå påstå att det ligger någonting i det. Att veta, så här, hur lever jag ett dåligt liv? Hur skapar jag ett dåligt äktenskap? Hur är jag en dålig vän? Hur gör jag dåliga investeringar? Ta reda på det och sen undvik det. Mm. Det kommer att ge dig ganska mycket. Ah. För det är jättesvårt att definiera framgång och hur ska jag ta mig till framgång. Det är inte alls enkelt. Nej. Men att definiera motgång och hur man gör bort sig det är för många ganska lätt. Och definiera det och sen bara inte göra det är liksom sporten du kommer ganska långt på. Exakt. Så hela tiden Se, se det inverterat. Precis, och jag tycker om det där. Han skrev någonting om det också. Jag ska bara försöka få fram det bland alla de här anteckningarna som tenderar att bli när man ska ha de här Det Den är 500 sidor lång. Mm. Ja, men just det här, han har ju ett exempel som jag vet att han har pratat om på något tal, om just det här, vad, om, om du vill hjälpa Indien fundera på allt du kan göra för att sabba för Indien. Ja, just, det. Alltså just det här bara Att ja. det är en ganska stor fråga. det enkelt är ganska enkelt. Men samma sak då, vad gör jag för att vara en totalt usel investerare? Ja. Ja, men, uh, gör aldrig en egen analys, uh, investera pengar som du absolut inte har råd att förlora och uh, ja, investera absolut aldrig i företag du förstår dig på. Ja. Lite så, och stäng på lite hävstång. Och Det är ett ganska dåligt recept, så undvik bara det. Där, så kommer Ja, jättelångt. Men han har ju många exempel på hur man kan. Om man kan tänka på det som, uh, som anställd, hur gör jag det dåligt för det företaget jag jobbar på? Och sen så bara gör du inte så. Eller som sagt i din relation, hur är jag en dålig partner? Mm. Uh, och bara se till att inte vara det sen. Ja. Han ger ju det som något uh, karriärtips då till, ja. till yngre också. att uh, vill du... Vill du göra väldigt dåligt från det så var alltid opålitlig. Gör alltid det du har sagt att du ska göra. Ja. Det är sån här. Att inte dyka upp i tid och så vidare. Mm. Så so inversion. In uh, sen pratar jag mycket om Occam's Racer. Uh, den är också relativt välkänd, men det handlar ju om att göra saker enklare. Att liksom simplifiera vissa saker. Sen Einstein sa det bäst make it as simple as possible, not, but not more simple than that. Och det ligger ju någonting i det. Uh, det, det här är ju lite så här sammanfattning av mentala modeller. Förstå de stora idéerna i alla stora professioner. Mm. Uh, och, och Greppa dem liksom övergripande. Yeah. Det kommer man ganska långt på i livet. Att bara ha en uppfattning. Mm. för det är så många som, har, man, Idag vi lever i en ganska spridd värld och man kan ha mycket åsikter om allt ifrån uh, politik till elförsörjning, till kärnkraft, till investeringar till uh, ditten och datten yeah. däremellan. Men förstår man liksom inte vissa av de här övergripande principerna inom varje område då är man ute på ganska djupt vatten. I mm. med det var intressant att du sa det, för han pratade mycket om det här med ideologier också. Ja. Alltså om, du, om du är väldigt... Alltså om jag menar säger olika av de här stora frågorna som du pratar om just nu. Alltså om, du, om du går in för dem och har en väldigt stark åsikt om något håll så det kommer vara väldigt svårt för dig att vara rationell. Och Det är samma sak som när man, eh, om någon pratar om heta aktier till exempel. Det är väldigt svårt det där då att... Eh, det är sällan man ser att den diskussionen blir särskilt nyanserad. Och Det kan ju låta tråkigt att aldrig ha en stark åsikt om någonting, men oftast så tjänar du på, i alla fall om du ska agera rationellt, just att du hela tiden kan eh, argumentera för den andra sidan, som ju också ger ett eh, tips ja. han ger. Ja. Det är svårt, men jag tror att har du en väldigt stark åsikt om någonting, försök att hitta motsatta argument och se till att du kan dem och verkligen kan argumentera för dem. Eh, faktiskt. Ja, för både han och Buffett, de jobbade ju under Buffetts farfar. Just det. Eh, och där, det, det var en man som de tyckte hade, liksom, eh, han hade bra rättspatos. Och sen då Buffetts far, mm. han var ju en politiker i fråga ja. och hade ganska kraftiga högeråsikter. Mm. Och Buffett märkte liksom att det där påverkar ju hans sätt att se på världen och därmed beslöt sig för att inte bli ideologiskt påverkad. Och, och Charlie liksom skriver under på det väldigt mycket också. att Varken höger eller vänster har inte för extremt kraftiga åsikter. För du kommer vara färgad då. Mm. Du ser världen på ett sätt bara. Ja, särskilt om du då bygger upp det där tidigt, alltså ja. när du är ung. Alltså just att Då kommer du gå igenom ja. hela, hela livet och se att ja, du egentligen har en modell för hur världen fungerar. Och det är väldigt svårt för dig att ändra det då. Och, ja, ja, man märker ju det idag. Alltså vi lever i en värld, man pratar ju om att vi lever i en liten polariserad värld. det finns ganska kraftiga åsikter. Mm. Och nu, jag är inte liksom super i någon riktning sådär. Utan det, det man inser att det finns ganska mycket vettiga idéer i många olika läger. Men det som framförallt inte är vettigt. Det är när man är ute på en, en sida av kanten och så här, absolut inte kan förstå. Ja. Vad den andra sidan tycker och tänker och varför ja. de tycker som de tänker. Mm. Och då lever du ett lite farligt ideologiskt liv. Att hela tiden försöka sätta sig in i din politiska motståndare. Mm. Vad är det den, varför tänker den som den tänker? Och börja med att bara kunna diskutera. Ja. Alltså så. Ja. Det är väldigt viktigt och det där går ju tillbaka till confirmation bias ja. också som är en mental modell, där är bias. en ja. bias. Just... När vi pratar om aktier så är det ju än viktigare också att ja. hela tiden förstå varför ska man äga den eller varför mm. ska man inte äga den? Mm. Varje gång någon köper så är det någon annan som säljer. Yeah. Försöka fundera på varför mm. i den här transaktionen skulle någon kunna tänka sig att sälja, ja. när jag köper. Och Sen förstärks ju det där av sociala medier också, de här ideologierna. Just att man får mer av det som man är intresserad av och samma sak då med confirmation bias. Har du en aktie som du är intresserad av, då kommer du undermedvetet ja. söka efter information som bekräftar din syn. Och Då kommer de här eh, sociala medierna ge dig mer av den informationen också. Så det, det är väldigt svårt och därför är en sån här bok väldigt viktig idag. Ja. Just det här att, att hela tiden försöka ha många eh, mentala modeller i huvudet och kunna se saker från olika perspektiv. och och så. Ja, och han, i, no, I boken så han ger han någonstans citatet ”strong opinions, weakly held”. Jag kommer inte ihåg vem han tillskriver den, men den fastnade för mig. Alltså Strong opinions, weakly held. Mm. Ja, ibland så funderar jag lite på det själv. Jag, jag har kanske inte så lätt för att ha strong opinions, men jag har ganska weakly held. Alltså jag kan tänka mig in och försöka se liksom olika eh, sidor och olika resonera. Kanske kommer mycket med att man poddar och har, må har många olika gäster som tycker och tänker i olika riktningar. Så vill man försöka förstå och liksom eh, sätta sig in i deras skor. Men det är intressant att han ändå också ger rekommendationen strong opinions. Att man ändå ska uttrycka en ja, åsikt. Men det, det, han kan ju inte säga något annat. Nej, för han är ju väldigt opinionated. Mm. Och det, det är han ju själv medveten ja, om att det är det exactly. ofta många skulle kritisera ja. honom för. Men det var faktiskt bra att du tog just det där citatet. Jag, jag jag, har hört det tidigare, men jag tror inte jag läste det i boken. Men för jag har ändå så här, när man läser det här så kan man ju någonstans kanske ja. äh, motsätta sig hans sätt att vara. För ja. till exempel när han diskuterar bitcoin då. Alltså han är väldigt så här, men ja, okej, okay. men om man har då en så här strong opinion men loosely held Ja. Ja, men vi står det ju fint att han har väldigt starka åsikter om ett område så länge han kan då över tid förändra den åsikten. Ja. Och det har han ju såklart gjort inom många områden över tid. Och det är faktiskt ganska imponerande. Människor gör det. De ändrar mm. sin åsikt. Säger att det här var uttryckt innan, nu har jag fått en helt ja, annan. Men det är de bästa investerarna gör ju så. De gör ju det. Alltså de, de gör verkligen det. Ja. Men det är så lätt att känna att nej, nu har jag sagt det. Och framförallt i sociala medietiden då, när, man, när det finns en tweet, ett facebookinlägg, ja. Instagram post där du har sagt någonting och då vill du stå fast vid det där. Det, det är jobbigt att erkänna att okej, okay, där tyckte jag så, men nu tycker jag någonting annat. Mm. Jag ändrar mig. Och sen ska man ärligt säga att det är inte alltid sociala medier är förlåtande för sånt. Ja. Att de inte heller ser när man har gått vidare, utan håller fast. Ja. Det här var vad den personen tyckte. Men den är rätt intressant ändå. Mm. Vad uh, ska vi ta mer? Compound interest. Mm. jag tror att de flesta som lyssnar på Sparpodden känner till. Men likväl, och, tycker om. och tycker om. Men likväl otroligt viktig att ja. förstå uh, compounding-effekten. Ja. och Compounding både när det kommer till ekonomi, men även när det kommer till livsval. Uh, mm. När det kommer till vanor, vanor karriär. Uh, ja. Saker tenderar att compounda om du gör dem över tid. Ja. Uh, och framförallt ekonomi. då, alltså Buffett och Munger, deras största framgång är att men, Munker är 97 år och mm. han började investera tidigt. Buffett yep. ännu tidigare. Och deras investeringsframgång tillskrivs till att de har gjort det väldigt, väldigt länge. Mm. Good return över en lång tid blir excellent result. Exact. Opportunity cost, den mm. gillar jag. Eh, den pratar han och det är deras alternativ till mycket av de här ekonomiska modellerna. Yep. Eh, i, idag får man ofta lära sig i skolan om att räkna ut cost-of-capital eller mm. cost of equity. och räkna ut finansieringskostnaden för olika projekt. och så vidare. Och så vidare. Yeah. Men, men de är ju, det här är egentligen rätt mycket bara common sense. Mm. Att hela tiden utvärdera dina alternativ med opportunity cost. Mm. Om jag gör A, vad är det på bekostnad av? Yeah. Om, du, om jag, redan, om jag nu redan har A och jag kan välja att investera i aktie B då, då kommer jag ju inte investera i aktie A. Mm. Det är det jag går miste om. Inte ja. om jag har 8 eller 10 i weighted average cost, cost of capital. Mm. Så att hela tiden Fundera på vad har jag för alternativ. Ja. Ofta har man ju kanske några av de bästa investeringarna redan i portföljen. Mm. Att du har redan gjort en del research. Och funderat och så, där. Och så ligger de redan där. Och istället för att, för Han pratar ju, han är inte big fan av diversifiering. Som Nej. vi vet sedan tidigare det är dumt att stoppa mer pengar i den sjätte bästa idén. nu du redan har fem ganska bra. Mm, jag tror han säger att tre, det är för god diversifiering. Ja, <laughs> precis. Sen, alltså, man får ta det med en nypa salt. Ja. För de har ju väldigt många ja. verksamheter i Berkshire Hathaway. Mm. Kanske ett resultat av en lång tid, bara, men ja. han har ju ändå en poäng. Mm. Men det här med Alternativkostnader finns ju överallt. det kan vara, jag, menar, jag brukar dra exemplet att studera istället för att kanske jobba under den tiden och, och tjäna pengar. Kan du sen, det kan, ena kan ju compounda på ett sätt och andra på ett annat sätt, kanske. Just ja. där de pengarna du sparar. Men det är ju en sån. En annan alternativkostnad är ju att du har kassa i din portfölj ja. istället för att ligga fullinvesterad. Sen, sen så kan man ju vända på det. Vad är alternativkostnaden? Att inte ha kassa när situationen uppstår. Så just, där. just där det här med alternativkostnaden är väldigt intressant att fundera över. Den största insikten där är ju inte att det finns ett rätt eller fel hur mycket kassa jag ska ha eller om jag ska investera i aktie B istället för A. Mm. Utan hela poängen är, vara medveten om vad är dina alternativa kostnader mm. eh, För då, då vet du i alla fall varför du gjorde valet. Och sen, det kommer inte alltid vara det bästa, men då vet du i alla fall. Försök hela tiden leta de här alternativa eh, kostnaderna, eller opportunities. Och sen då fundera över, Okej, okay, kanske ska jag bibehålla mig där jag redan vet, eller ska jag diversifiera, med utöka mm. portföljen om det nu är yeah. alternativa investeringar man pratar om. Opportunity cost. Mm. Uh, Jag tycker att andra nivå tänkande kanske man får ha, second order thinking. Yeah. Uh, det är ju Howard Marks säger mycket. Han pratar mycket om det där. Howard Marks-boken, the most important thing. Yeah. Och, och där hittar man ju en del mentala modeller också. Mm. Men även de hittar man ju här. Mm. Jag tror att många kanske funderar på när kommer de här Eh, biases och heuristics. Mm. och De kommer ju även i boken. alltså De här som vi pratar om, som kanske många skulle tänka sig är mentala modeller. Confirmation bias, mm. att man hela tiden söker bekräftelse. Yeah. och det pratar han ju lite om eh, First conclusion mm. bias. Mm. att det, det är lite av en mekanism för oss att spara energi. så Första insikten eller första slutsatsen vi kommer till Eh, tror vi ofta är den rätta eh, och så håller vi fast vid den där för att inte behöva ödsla energi på att tänka i flera dimensioner. Mm. Och bara vara medveten om det, att vi tenderar att den första insikten vi kom till, tro att den är den bästa hela tiden. Ja. Eh, och det, det är kostsamt och jobbigt att ändra åsikt, det vet vi redan, men likväl kan det i många fall vara ganska eh, rewarding. Mm. Ja, precis. Och Han tar ju upp, det är det sista talet då, The psychology of human misjudgment. Ja, går igenom det. Där går han igenom jättemånga av dem. Uh, tendency to feel envy and jealousy. Mm. Alltså att vi, vi har en tendens att känna den där avundsjukan. Och att det är en av de absolut uh, tråkigaste, tror jag, eller onödigaste synderna. Så att säga. Du får aldrig någon, någon uh, uh, det ger inte så mycket extra att känna det. Eh, de här synderna som man annars pratar om i religiösa sammanhang, mm. eh, men binging, den får du ändå ut, Du äter mycket och gott, men envy, du får liksom inte ut någonting. Du mår dåligt, din omgivning mår dåligt ja. eh, och det är inte heller objekt eller produktivt. Mm. Eh, så att, var medveten om att vi har de där tendenserna. Att mm. motarbeta dem. Han säger det också att av alla de här psykologiböckerna han någonsin där psykologiböckerna här så är det ingen som tar upp då avundsjuka. Som en. Ja. Det finns inte i psykologiböcker, men han menar att det är en de, av de viktigaste drivkrafterna. Eh, och, och det, det är en intressant aspekt av boken. Hans åsikter kring psykologi. Mm. Nu är jag absolut inte bevandrad i den... Liksom, den delen av vetenskapen, så att säga. Sy den psykologiska vetenskapen. Så. Men det känns som att hans åsikter kanske är lite föråldrade. Han är ju inte tränad inom psykologi. Han, han säger att han läste tre, fyra psykologiböcker som man utgår ifrån på universiteten. Och Där hittade han inte lite det han sökte efter och sen har mm. han byggt en åsikt kring det. Mm. Så jag, jag kan tänka mig att idag, och mycket av hans tal är ju från 80 90-talet, 20-30 år senare det är kanske mycket mer utvecklat. Det har någon större förtroende för så här, skolsystemet- än vad jag har då. Nej, men... Eh, nah, men åtminstone det är mycket mer av- så här, de populärvetenskapliga böckerna ja, och, sånt och finns ju. Eh. Men Det används ju inte så mycket i, i akademin- om man säger Nej, det. men så, så kanske det inte men, eh. men det som jag tror att han i alla fall- som är en sak som man har rätt i- det är att man kanske inte använder just- det här psykologin och att man tar in det- i de andra disciplinerna. Alltså inom, alltså att man kanske, att man, för det är ju ganska naturligt att- psykologi, i och med att vi är människor- som gör allt det andra som vi då studerar- om vi då studerar ekonomi- så det är det bra om man då tar in så här psykologi-aspekter i ekonomikursen. Nu kommer ju behavioral finance. till exempel. Då. Och Det var egentligen det ja. som var min poäng. Att mm. behavioral finance var ju inte riktigt ett, ja. en, en gren och en genre på hans tid. Jag tror även, alltså, Du kan ju ta in psykologi-aspekter i många andra så här, akademiska ämnen säkert för att få en större förståelse. Alltså, inom. Men visst, behavioral finance är ju bra. Men då blir det mycket investeringsfokus också. Det ja, det. blir det. Du har en då och Han, han repeterade det gånger att Hard sciences, mm. fysik, kemi och så vidare där har vi ofta ganska bra akademisk litteratur. Mm. Men the soft sciences, vilket är psykologi, ekonomi framför allt där ger han ju rätt mycket en skänga. Företagsekonomi, ja. Och... Företagsekonomi, för är... makroekonomi. Det... Alltså, för även om det är of Finance nu... Ja, visst, det kanske... Men du får ju inte riktigt in det i företagsekonomi på samma sätt. Nej, oavsett. De soft sciences, du har inte samma fördel att du har de här objektiva reglerna och så ja. vidare. Och, och Det är mycket som är i konstant rörelse. Det, makroekonomi mäter ju egentligen alla människor och hur de agerar tillsammans. Man kan hitta tendenser och så vidare, men man glömmer ofta av de här second, or third och fourth level eh, effekts som vissa val gör. Att man, alltså här, man sänker räntan för att parera inflation, men vad får det andra, tredje, fjärde, femte konsekvenserna längre bort? Mm. Sådana saker har man ofta svårt att kartlägga mm. i de här soft sciences. Nu pratar mm. jag om ekonomi, men jag kan tänka mig att det är ganska liknande i övriga soft mm. sciences. Sen så, där, där har ju lite av en sån här stronghold belief också, att man inte ja. utvecklar skolan så mycket. Så det, är ju faktiskt, det, det kan ju faktiskt stämma, alltså just att man börjar ta in mera ja. från olika discipliner. Och så. Men det är faktiskt en väldigt stor kritik från just Charlie här, just att man blir väldigt, man håller sig i sin box ja. inom akademin. Alltså att det här ämnet, då, det läser man bara här och man plockar inte från andra ämnen och så. Men jag, jag tror på ändå att, att, att försöka det med att, att göra, alltså ha det här mentala modeller, tänket. Ja. Och, och, och Det blir ju naturligt, så där, för det är ofta professorer som får eh, bära fanan vidare inom sin, eh, sitt gebit. Ja. Och det är ju ofta den absoluta nischen. En person som har nischat sig så mycket när det bara går inom ett ämne. Han är ju circle of kompetent, han. Ja. Eller hon. Riktning. Men ja, inte bred. Exakt. Och då missar man ju den aspekten. Så att det, det finns någonting där att vara lite vaksam över. Ja. Framförallt när man själv då, eh, jag tror att han inleder boken med att livet delvis handlar ju om att acquire worldly wisdom. Mm. Alltså att försöka hela tiden vara en lärande maskin. Och då, får, då måste man vara lite uppmärksam över det där. Är jag nu i en alldeles för snävt område där jag får bara snäv information och inte har fått den här liksom breda bilden av mentala modeller. Mm. Han, han drar ju ett bra exempel där, nu har jag det här någonstans, med just om eh, hur man kan använda psykologi för att analysera det som Coca-Cola har gjort bra. Ja, just det. Han, eh, och då, då menar han ju... till exempel då, Han tar exemplet här med det här pavlovian det, är det här Pavlovs där, alltså Pavlovs hundar. Alltså vissa av de här effekterna, hur man då kan skapa en vana hos någon. Och då menar jag ju till exempel att ja, men det var ganska självklart att eh, ha socker i drycken, att ha eh, koffein, alltså saker som redan var populära. Det var ganska bra att göra den färgad. Vi ville att den skulle efterlikna någonting som kanske rödvin istället. Alltså man, man inte bara ger genomskinlig mm. liksom, dryck. Och eh, samma sak då att eh, han skrev också det här med att ja, Använder ett namn som blir enkelt för folk att... Och samma sak i advertisement. och få lite social proof genom att alltid ha så här, kända profiler i, i reklam och såna här grejer. Han skrev väldigt bra om det. Man går igenom Coca-Cola och utifrån då, så psykologiskt, psykologiska... Alltså, då, då applicerar han verkligen det här, eh, psykologiska aspekter på eh, företagsekonomi. Just det. Eh, vilket ju, och det där blir ju ännu mer aktuellt idag för om man kollar på sociala medier. Alltså jag tänker Facebook och Instagram. mycket av det, De har ju utnyttjat mycket av människans psykologi till att skapa, eh, skapa beteenden hos oss att alltså ta nytta av de mänskliga beteendena vi har. Och så. Eh, så just att göra den här typen av analyser eh, där man tar med eh, den här typen av principer från eh, psykologin, tror jag. Den är intressant. Det får mig att tänka på någon, någon intervju med Jeff Bezos. Mm. Uh, jag tror att det kan ha varit ganska nyligen, eller för något år sedan eller så vidare. Uh, det du tog upp nu var ju att hitta de här psykologiska ten tendencies som vi har och sen liksom försöka förstärka dem med produkter och tjänster. Ja. Uh, och sen Det Bezos gjorde var... Han, han pratade då om den här inversion. Att, uh, I mean, okay, uh, vad, vad tror vi i framtiden? Kommer folk att acceptera att det går ännu långsammare med frakter och leveranser? Mm. Nej, förmodligen inte. Så Vi kommer att investera allt vi har i att försöka förkorta, förenkla och göra frakter och leveranser så snabbt och smidigt som möjligt. Ja. Eh, och Samma med priser. Kommer någon någonsin säga till mig Jeff, jag är så tacksam för att du höjde priset eller för att det här är lite extra dyrt hos, hos er på Amazon? Mm. Nej, förmodligen inte. Så Vi kommer att investera allt för att kunna få ut skaleffekter göra det så billigt. tillgängligt som möjligt. Ja. In Invertera och fundera på vad är det människor vill ha och sen bara sen investera i det. så mycket som möjligt. Och Det kommer att ge ganska bra effekt över tid. Ja, jag, jag tänkte på det, nu, så det här med leveranser. För Han, han pratar ju mycket om incitament. också. Ja. Säger en sån säger grej som Charlie Munger. Superpower. Ja. Och då pratar han om Fedex. Det är ju det här ja. Typ, ja, amerikanska Postnord, kan man väl i princip säga. Fast, eller, DHL, eller ja, mera ja. DHL. De hade nog inte uppskattat det jämfört med Postnord. Nej, men men DHL Vi kommer till det i alla fall. Ja. <laughs> ja, men det som var grejen då var att de hade väldigt problem då med att få leveranser, alltså att få allting nedpackat. Jag tror det var nattskiftet de hade problem med. Mm. Och Det var ju väldigt viktigt att allting skulle vara i tid, för annars så bara kollapsade allting. Just det. Och Då försökte de med allt möjligt som de kunde komma på. Hur kan vi få det här att få vår personal att vara mer motiverad? Men sen så till slut... Och testa man hotade mat. dem eller man ja. gav dem extra benefits, Exakt. och så vidare. men ingenting funkade. Förutom. Ja, men då kom man ju på idén att ja, istället för att betala per timme så betalar vi för utfört arbete och sen låter vi dem gå hem efter det. Och över en natt så löser det alla problem. För då hade de incitament att göra det så snabbt som möjligt och få det klart. Och Det var det som var viktigt, att allting var tvunget och var klart vid en viss tid för att man ska få ut, få ut alla de här breven och vad det nu är i tid. Då. Är det ett, ett medskick till Postnord? Se över den modellen kanske. Jag ska faktiskt Postnord med en liten efter här efteråt. Ja. <laughs> Nej. Man undrar ju en sån sägen, hur väl det stämmer. Gick Nej. det verkligen över den? Nej, exakt. Tog det ett halvår ändå kanske? Ja. I have no idea. Nej. Men det ligger någonting i, i incitament. Alltså, ja. Människor agerar ju väldigt mycket efter incitament. Vare sig man vill, tror det eller inte, men vi gör ju det. Mm. Uh, har jag incitament att göra bra så gör jag ofta bra. Har jag incitament att kunna tumma. Yeah. då tenderar människor att göra det. Det var någonstans, Jag vet inte om man uttryckligen sa det, men att det var lite så där typ att eh, man skulle nästan kunna skylla en arbetsgivare för eh, the moral degradation of its employees. Mm. Om, man, om en arbetsgivare är lite för slapp, inte har rätt liksom strukturer utan att medarbetare... Om, om det finns möjlighet för medarbetare att släka mm. då tenderar de att göra det. Yeah. Om och, och, och man inte behöver jobba fullt ut så, Kanske man tenderar att inte behöva göra det. Att det är nästan lite sådär, Man måste se till att strukturen, och systemen och liksom så här, mm. incitamenten finns på rätt plats mm. han... för att vara ens bästa jag. Ja, och sen pratar jag om, Han pratar mycket om bokföring också. Som ja. gjorde, för han pratar om det här med um... Han ja, har något ord för det på, Virtue and eh, vice. Ja, – exakt. Ja. And vice. Eh, just det här att vices, då, synder, är en del av att vara människa. Ja. Så att då, eh, ja, Men då just det innan bokföringen kom, så var det så enkelt att ja, ta med sig lite pengar från kassan, om man satt i någon typ av kassa. Då. Och Sen så kan man ju då. ju rationalisera saker i efterhand. Det kallar han för SURP effekt och det är då att man, ja men alla andra gör ju det, så då måste det vara okej för mig också att göra det. Och, men då när man kunde få, få till det här med bokföring då... och kassasystem, Exakt. då... Um... Plötsligt går det inte längre Nej. för en anställda att stjäla ifrån kassan. Nej. Eller det går inte för någon annan anställd att liksom tumma lite med inventarierna, plocka med någonting hem och så vidare. utan... Det, det, det är det var lite en... tråkigt att behöva se det på ja, det sättet. Men alltså det var en virtue -effekt ja. för ekonomin. Exakt. Eh, man vill ju på något sätt ju tro på den goda människan, men, men då har man ju i alla fall uteslutit möjligheten. Men jag har, inte, jag har inga problem med att tro att människan är både god OCH att den kan synda. Ja. Att vi har både tendensen att vara moraliskt god och moraliskt mm. icke-god. Eh, det är bara så som vi är som människor. Och att inte... Reflektera och se det på det. Är nästan, det är nästan lite skrämmande. Mm. Uh, och Det finns någonting i det där att försöka yeah. hela tiden förstå ens brister. Det är därför han också är ett så här big fan av checklists. Mm. För då vet du att då går du igenom den. Uh, och Då vet du vad du behöver gå igenom. Uh, och Den behöver inte alltid vara så enkel som att du ska liksom bara checka i dem. Utan den kan vara ett förhållningssätt eller den kan vara ett ramverk. men Den hjälper dig att hålla dig inom en mer objektiv väg att vandra, för vi är inte helt objektiva hela tiden. Ja, och Det är ju samma sak med mentala modeller, det ska du på, sig på som en checklista. Ja. Samma sak med de här kognitiva biaserna, ha ja. det som en checklista i bakhuvudet och vid varje ny situation fundera över vilka typer av biaser kan vara ja. rimliga eller relevanta i det här tillfället. Och så. Det, det finns många fler mentala modeller, men jag tänker att några ord och sådär som skulle som jag tror att man måste nästan lyfta i ett sånt här sammanhang. Lollapalooza mm. är ju ett ord som han Älskar att prata om. Uh, och jag tror att det är väl han som har coined the term. på något jag sätt. Det. Uh, och det handlar ju ofta om att man adderar eller uh, liksom att man adderar ihop effekter. Det kan vara både positiva eller negativa effekter. Men ofta att det är liksom factors uh, which reinforce and greatly amplify each other. Mm. That is a Lollapalooza-effekt. Yeah. Uh, om du har både förståelsen för Circle of Competence, använd the margin of safety och har en långsiktig investeringshorisont med compound interest. Det kommer, de tre modellerna tillsammans kommer att skapa mer än tre i output, utan mm. det kommer att skapa ganska mycket mer i output. Mm. Precis. Det är Ja, det är samma sak med de här biasarna. Jag brukar prata om det. I en, I en kraftig börsuppgång så har du både du har regret the version då fomo. Alltså, det vill inte ångra att du sålde. Och sen så har du flockbeteende och sen har du närtidsbias. Alltså, vi tror att det som hänt i närtid ska fortsätta i all evighet. Så just när de här kombineras då, då kan vi få stora effekter. och Det är ju till exempel då en börsbubbla. Ja så Det är något som han pratar om, både för mentala modeller och för de här olika kognitiva biaserna och vid, vid första anblick så tänker man men det var väl liksom vettigt. Så där. Men, men man verkligen förstå storheten i det där, att det är additativt, att mm. det är compounding av effekter. Mm. och Det är det som skapar de här bubblorna. Ja. Att man tenderar att tänka att nu är vi när man är i en bubbla så reflekterar man inte så mycket över mm. det, men i efterhand så ser det rätt självklart ut. men att det han försöker Påminna oss här om att vara medveten, så kanske till och med i själva bubblan kan ha en aning i alla fall om att vi håller på att spåra ur just nu. Mm. Och ha den där checklistan i bakhuvudet. Och ha den där checklistan. Ett annat ord som jag snappade upp, som man pratar mycket om, är ju just det. Och Jag vet inte vad den exakta svenska översättningen skulle vara, men det handlar ju om embesalment. Alltså förskingring. För, ja, och det är väl funktionell förskingring i sådana fall som skulle vara typen översättning. Ja, översättning. Det är det han säger. Functional embezzlement, det är Och Där ger han ju en stor känga till finansbranschen. Alltså att eh, Först och främst, man tenderar att vara överaktiv. Så att Man håller på att trader alldeles för mycket. och Det både gör att man säljer på toppar och, och, eller köper på toppar och säljer på bottnar. Man äter upp väldigt mycket kortage- vilket är ju tacksamt för banken, men det är upp typ en del av din avkastning. Eh, och Sen ger han en stor känga till kanske management fees. Eh, att Det är mycket konsulter och finansiella förvaltare som tar ut alldeles för mycket avgifter för vad de egentligen skapar för mervärde. Ja. Det här kommer att pågå och kanske blir ännu större när vi ser de här wealth effects. Alltså när tillgångspriset tenderar att stiga. Då har man ofta lite mer acceptans för att det kostar lite mer. Uh, Okej, okay, mm. en, två, tre procent i förvaltningsavgifter är plötsligt ganska acceptabelt när kursuppgången har varit 50, 60, 70 procent. Mm. Uh, men det äter ju upp väldigt mycket. Det hade kunnat vara 80-90 procent nästan om det inte hade ätit så mycket. Och, och Det kommer fortsätta äta även i nedgången och det är då det svider som mest. Yeah. Så functional embezzlement. Och Det är en väldigt stor del av verkligheten. att... Uh, att, att, att Hela den här konsultverksamhet, förvaltningsverksamhet. Egentligen skulle man kunna göra ganska mycket själv och hålla det liksom simpelt. Men det är rätt svårt för människan att acceptera enkla idéer. Så Därför vill man anlita konsulter som visar mm. fancy powerpoint bilder och tar en hygglig hacka för det där. Mm. Ja, men det är samma sak som att investera i breda indexfonder och behålla dem i 30 år. Det är ingen som vill att det ska vara så enkelt och det är mycket med aktivitetsbias ändå också. Att man vill gärna att det ska hända någonting och man vill gärna själv känna att man har varit den som har bidragit till ens egen framgång så att man vill in där och peta i det. Och ofta så är det ju helt i onödan. Ja. Vad, vad menar han med det här? Jo, han menar att man ska vara medveten, förstå vad du betalar för. Framförallt i i finansiella sammanhang, men även i många andra sammanhang. När du behöver hjälp, eh, när du betalar för råd, fundera på vad är det är du faktiskt får ut. Mm. Sen är det ju egentligen inte riktigt så svart eller vitt att ja men, det, det, fonder är inte bra bara för att de kostar pengar. så att säga, utan Man kan ju på ett sätt påpeka att Berkshire Hathaway är en fond och de har ju haft vissa avgifter. Alltså, det är ju ett investmentbolag och investmentbolagen har ju också avgifter. Men, men det handlar om att vara medveten och det pågår ganska mycket sådana functional embezzlement mm. eh, Och där kan man då spara in ganska mycket. Det är väl egentligen det som är det ja. större medskicket. Eh, precis och sen, de nämner ju process för utfall också. Mm. Jag gillar det här citatet, om du vill få fler poäng på poängtavlan, fokusera på spelet och inte på poängtavlan. Oh. Jag den, den resonerade otroligt väl mm. med mig. För Det egentligen det han säger är, vill du bli en bättre investerare, kolla inte på aktiekursen. Nej. Följ inte din portföljutveckling. Nej, kolla inte, F performance. Alltså kolla inte, performance. inte på performance. Fundera på hur det går för bolaget. Mm. Och det, det man är så otroligt upptagen är ju hur kursen har gått. Mm. Hur den har liksom tenderat senaste dagen, senaste veckan, senaste månaden. och sen Har den gått upp så är man girig, och har den gått ner så är man total panik Och, mm. och om man ska det. dubbla eller sälja eller vad ja. man ska göra. Och så är det anchoring, som man utgår bara ifrån vad man köpte för. Ja. Men... Det um... är så jädra svårt, det där. För nu märker man ju... Om man, om man hänger lite på Twitter framför allt, så märker man att just nu, när vi spelar in det här i augusti, det, det är lite så där surt sentiment trots att börsen är upp typ 30 i år. Mm. Men det är storbolagen. Och Väldigt många, som framförallt hänger på sociala medier och kanske Twitter är ju lite mindre bolag man investerar i. Vilket laggar efter ganska ordentligt. Och Då har man hela den effekten av att... Ja men, Atlas Copco upp sådär mycket medan mitt First North yeah. står still eller ner 10%. Mm. Men tänk på oss då förra året. Oh, precis det. Tänk på sådana <laughs> det... som, som fick sitta där. <laughs> tänk, tänk precis. Där har vi det. Skriv ut en bild på dig. Nu när det går lite dåligt en vecka. Men, Nej, men, men medskicket är ju någonstans att det är så man blir så upptagen av kursutvecklingen. Det är så lätt ja. att hela tiden logga in och ha lite kursnivåsalarm och så vidare. Och De kan ju vara ganska användbara verktyg, men de kan också skälpa mm. en otroligt mycket om man följer kursen obotligt. Ja. Men det är någonstans också de som har kommit in kanske under förra året och det var många som hade 100 i avkastning. Man får ju på något sätt ju inse att det är ju inte så det kommer se ut. Och Även om du sitter i de här tillväxtbolagen som växer väldigt starkt och som kanske är bra bolag. Inte ens de kan ju växa, alltså deras aktiekurser kan ju inte leverera 100 per år i all evighet. Så Det får man helt enkelt förstå. Ja. men sen, jag bara tänkte på det här för han, han säger ju det att fokusera på att spela handen bra och inte på utfallet. och just att Dåliga utfall är okej, för de är inte alltid inom din kontroll. Men dålig förberedelse och dåligt beslutsfattande är inte okej, för det är sånt som är inom din kontroll. Ja. Så alltså... Ja, alltså och det är återigen då att om du bara sitter där och kollar på kursen hela tiden och eh, Det är väldigt svårt att fatta bra beslut, och, eh, så fokusera istället på att förbereda dig bra. Och, och läs på om bolagen, se till att du kan svara på den här varför-frågan eh, ja. och försöka att då argumentera för den andra sidan och allt det där. Sen är ju en naturlig fråga där som många ställer sig, när vet jag om jag är tillräckligt liksom, förberedd, när jag har haft tillräckligt bra process? och Svaret är ju kanske att ja, men man vet aldrig exakt, utan men vet att du åtminstone har gjort en bra process. Och att du har samma process varje gång. Så att du inte bara har följt blint på vad någon annan säger och sen så sitter du där med panik för ja. att den här aktien har gått ner 10, 20, 30 procent. Då har det varit en dålig process. Mm. Och, och framförallt är det inte nu... Nu kommer man ju drabbas av det, men det är framförallt när det gått bra när du vet att du har bara följt någon annan blint och det har gått upp 10, 20, 30 procent. Och du känner att wow, det här var ju enkelt, och, och tacksamt och, och lätt. Det är egentligen där och då man borde påminna sig att det här är en skitdålig process jag har just nu. Mm. Jag hade bara väldigt tur i utfallet. Mm. Men det är rätt svårt. Sen en, en annan sak som jag sympatiserar med är det här med att gilla processen lika mycket som du gillar att uppnå saker, för du lever med processen varje dag. Ja. Så att du inte bara fokuserar på det här som ska uppnås, utan att du måste verkligen tycka om den här processen. Om det då är att du är en stockpicker, då ska du ju älska att analysera bolag. Gör du inte det, då är det ju inte din naturliga talang, utan då ska du ju hellre hitta något som är för dig. Och då kanske det är att du eller du kanske har någonting du kan jobba med med, så kan du istället investera brett och, och, och ta del av hela marknadens och Sen så kan du jobba och få in mer cash till portföljen på något sätt. Och Där, där måste man ju påminna sig jättemycket. Det är inte målet som är meningen, Nej. utan det är resan som gör Exakt. mödan värd. Karin Boye. <laughs> Hon sa det bäst. Mm. Ja, det, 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 det stämmer ja, ju. Det stämmer. Alltså, du... Det kommer inte att gå din väg om du bara är fokuserad på den där, när jag har nått upp portföljen till den här nivån så är jag helt frisen och då ska jag egentligen säga till chefen, mm. fy fan jag hatar dig. Liksom. Du, du kan göra annat här och nu, liksom. mm. fundera på processen. Ja. Eh, se till att eh, vägen dit är lite mer bekväm. Det mm. <laughs> eh, finns, finns många olika sådana här lite mer livsvisdom och tankar som han ja. delar med sig av. Exakt. Man får ju ändå tänka att när han skrev den här boken, eh, nu är det ju då typ 15 år sen den sammanställdes, eh, och han var ju ändå 80 år. Mm. Det här var ju ändå eh, en människa som har kommit upp ganska mycket i åren och fått ansamlat mycket visdom. Eh, och det är det jag uppskattar med den. och Det är därför man, den är ganska bra att ha som lite sådär uppslagsverk, att mm. ibland återkomma till och bara få en ytterligare tankeställare. Ja. För Man kommer inte att komma ihåg allt det här. Man kan ju lyssna på podden än en gång till, men vi, vi har inte delat all nuggets Nej, ifrån den. Ska jag vara helt ärlig så är det nog bättre att läsa podden. <laughs> <laughs> lyssna på vårt snack om den. Nej, uh, jag hoppas att, precis, vi, vi får vara liksom en facilitator exakt. så att man blir övertygad om boken. Ja, precis. Men, men det är oundvikligen att vi lägger våran tolkning och tanke. Uh. Det blir ju mycket så. Men det är det som är intressant också. Vi har ju inte diskuterat den här boken tidigare. Men nu blir det intressant att diskutera de här sakerna, för då kan vi komma med våra olika perspektiv och ändå få, förhoppningsvis, ihop en ganska intressant diskussion. Och det är det som är det fina med böcker också. Ja. Eh, och Det har vi sagt tidigare, men just att ha den här, hitta någon som du kan diskutera en bok med. Det ger ganska mycket. Det ger jättemycket. Och sen, han säger ju det här någonstans också, att make sure you make friends with eminent dead people. Alltså, yes, yeah. att inte, man hittar någon att prata böcker med och prata och få inspiration och livsinformation med, som lever. Mm. Du lever ju. <laughs> <Sådär>. Men också <laughs> so att att so <laughs> <laughs> so so men ändå, också att ha eh, inspirationskällor bland de stora tänkarna yeah. som har redan liksom varit på denna planet. Mm. och Det här är ju lite av en eh, hommage till Benjamin Franklin. Mm. Han skrev ju under pseudonym på Richards Almanack. Yeah. Ja, och Jag vet att Munger är en big fan av Benjamin mm. Franklin och hans process och ja. sätt att leva. Och Mentala modeller tror jag han faktiskt har fått från ja. Ben Franklin också. Ja. Och så, det är också ett sätt att mm. ansamla mycket worldly wisdoms. Ja. Och Det säger han också, just så här att försöka studera människorna och personligheterna bakom teorierna. Ja. som du ska studera nationalekonomi, studera då Adam Smith. Ja, eller Keynes. Eller... Ja, exakt. ja, Hur de var som personer och hur, ja. de, hur de tänkte och så. För det påverkar nog vilken typ av skrift de sen publicerade. Ja. Och det kan ju ligga till grund varför kanske deras idéer var attraktiva eller mm. inte. Huruvida de var väldigt så här, retoriskt duktiga på att ja. sälja bara. Och varför saker ser ut som ja. de gör idag i världsekonomin. Ja, det... ja faktiskt. Så, ja. Eh, det här var nog Sparpodden med Paul Charles Almanack. Jag tror det. Ja, Ludvig, alltid fantastiskt roligt att göra bokpoddar med dig. Och det kommer att bli fler. Ja. Det finns många fler böcker. Ja, det finns så många fantastiska <laughs> böcker. Se om vi hinner gå igenom alla. Mm. <laughs> kanske, kanske inte. Kanske när vi är 97 som <laughs> Ja, Det kommer den dagen, för den är väl oundviklig att även han ska gå i graven. Det kommer att vara ett stort tomrum. Och Buffett undrar man ju ofta hur gammal han är. Han är faktiskt sju år yngre. Så Buffett är 90, vilket är också en diger ålder. Men Charlie är faktiskt sju år äldre. Och De har ju varit ett radarpar under ganska lång tid. Och De fortfarande är med och rattar fortfarande ganska mycket av Berkshire Hathaway. Otroligt imponerande! Eh, men det här var poor Charlie's Sonak. <laughs> Som alltid, fantastiskt roligt att ni lyssnar och hänger med i Sparpodden. Och du vet att nästa onsdag ja, då dyker upp ett nytt avsnitt igen. Vi hörs och ses då. Ciao!